artdirektorn Erika Hellström har fått ny balans i sitt liv. Efter att ha haft långa dagar som frilans är hon nu anställd och jobbar 6 timmar varje dag. Hon kommer 8:30 och går 15:30. Ja, men jag tycker det är fantastiskt. Det är en lyx. Är det. Och jag menar, jag hinner väldigt mycket efter jobbet. Förut kanske jobbet har varit en stor del av dagen. Och nu känns det ungefär som att det är 50-50. Byrån Background i Falun gör grafisk design för papper och nätet och har 7 anställda. I gengäld för den kortare arbetsdagen kräver ledningen att de anställda är mer fokuserade under de 6 timmarna på kontoret. Ska inte sköta några privata ärenden på arbetstid. Försöka undvika Facebook så mycket som möjligt och alla sociala medier. Sen har vi också tagit bort fikapauser. Jobbar vi 3 timmar före lunch och 3 timmar efter lunch så finns inte samma behov av fikapauser längre. Så det är några konkreta åtgärder då. Vi hoppas kunna vinna ganska många olika saker. Dels kunna optimera arbetsprocessen, bli mer effektiva, bli mer attraktiv som arbetsgivare. Vi kan också få piggare och mer utvilad personal, tror vi. Så kanske i förlängningen skapar färre sjukdagar.